måste och det ska löna sig att arbeta. Varje arbetstimma som görs bidrar med ett mervärde till det gemensamma, samtidigt som det naturligtvis ska vara ett plusvärde för den som gör det. Det gäller naturligtvis för all verksamhet, oavsett om den görs i privat eller offentlig verksamhet. Det är just genom arbetade timmar som vi ökar våra gemensamma möjligheter att bygga ett riktigt bra samhälle. Det beror på att det är summan av vårt gemensamma mervärde som är den grund som vi behöver för välfärdens kärna, det vill säga vård, skola och omsorg. Jag lovar dig att föra en politik i alla de sammanhang där jag får ditt förtroende att vara med. En politik som mycket tydligt syftar till att fler ska få riktigt bra och välbetalda arbeten i Sverige. För mig är det en absolut självklarhet att villkoren för våra företagare i Sverige måste vara så bra att man aldrig behöver tveka på som företagare att utveckla sitt företag i Sverige och anställa fler i en jämförelse med att flytta sin verksamhet utomlands. När fler får meningsfulla arbeten så ökar alltså vårt gemensamma välstånd och självklart den enskildes livskvalitet. Det är allt för många som står utanför arbetsmarknaden även idag. Och det är sorgligt, någonting vi måste göra någonting åt. Och därför så är vi i Folkpartiet, vi är för en offensiv arbetsmarknadspolitik och vi är för en arbetslöshetsförsäkring som är allmän, precis som vi har en allmän sjukförsäkring. Ett absolut villkor för att få ta del av en arbetslöshetsförsäkring är att man naturligtvis står till arbetsmarknadens förfogande och söker jobb aktivt och är beredd att ta jobb. Ingen ska kunna utnyttja ett sådant system. Det är min och Folkpartiets absoluta övertygelse att vi har råd med ett bra försäkringsskydd som du kan ta del av när du behöver det någon gång under ditt liv. Lika självklart som det är att vi ska ha en bra försäkring är det att det måste löna sig bättre att arbeta än att inte göra det. Det finns fortfarande exempel som gör att människor avstår arbete därför att de förlorar på att börja arbeta deltid eller så vidare. Jag kan aldrig acceptera en sån lösning och där måste vi titta på vad vi kan göra för att förbättra detta. En annan del i att det ska löna sig att arbeta är ett folkpartikrav på att vi ska ta bort den här så kallade värnskatten. Ingen i Sverige ska behöva betala mer än 50% av sin lön i skatt. Det måste vara ett rimligt krav och det ska vara lika för alla. Yrkesarbetande, studenter och pensionärer naturligtvis. Med fler folkpartister i regeringen så får Sverige en bättre politik. Vi får ett rättvisare samhälle där alla får det stöd och hjälp man behöver när man behöver det. Och där fler arbetar och hjälper till för att förbättra sin egen livssituation, öka livskvaliteten men också bidra till det gemensamma. Så Sverige behöver din hjälp. Sverige behöver bli ett vänligare samhälle, ett rättvisare samhälle och ett ännu bättre samhälle. Sverige är ett land som jag tycker väldigt mycket om och jag vill att du och din familj ska få leva här om ni vill det. I mitt Sverige är alla välkomna och alla kan bidra på sitt sätt. Med fler folkpartister så får vi ett vänligare Sverige. Din röst i valet september 2010 kommer att avgöra vår framtid. Lägg gärna din röst på Folkpartiet och ett kryss får du gärna sätta för mig. Tack för att du har lyssnat.